Hej hej, Magnus Karlsson här, Gård Glory. Jag har fått hem lite kommersfrågor jag ska visa. Sådana här gamla goa 5,5-tums disketter med diskettlådor. Kolla här, coolt. Kolla vad häftiga de här då. Kopparberg original. De heter, de påstår var Sveriges enda diskettföretag. Så är många sådana Kopparberg original. Tyvärr står inte vad de innehåller. Jäkligt coola de i alla fall. Jäkligt coola de i alla fall. Här är så lite andra gamla märken. Lite andra gamla. Vad är det? Sådana här dubbellådor har jag också fått in. Men coola sådana gamla disketter. Med 5,5-tums disketter. Här är alla möjliga. Det är alla möjliga. SKC. Alla möjliga är det. Ja, det är kul. Mycket spel, men tyvärr står inte vad de innehåller. Så jag får väl sätta mig och skriva ner det på datorn och göra utskrifter typ och lägga i, jag vet inte, något sätt. Ja, något sätt. När man är för dem. Så ser de ut. Det är väl en 50-pack. Och det är en 100-pack. Sen har jag fått hem lite gamla grejer också här. Lite sådana här tips, fusktips från en brittisk tidning, Computer User. Rätt kul, kul sådana kort. Försöker hitta någon, sätta dem i någon pärm kanske. Ja, de är coola. Häftiga. Läs ni och sånt ju. Ja. Coola va? Och här är också diskettspel, 30 spel. Två kassetter. A och B, 1 och 2, 1, 2, 3, 4. Man vänder dem alltså. Man ser här vilka spelare är på den. 30 games. Helt kul va? Någon liten tidning. Top Secret. Sprätta om du vågar. En hel tidning med fuskpoks och odödlighetstips. Vad coolt är inte det? Massa tips om gamla spel och sånt. Kult va? Ja. Och så har jag fått en med datortidningen Vick. Det heter ju, de kallar Vick. Kommer ner från Vick från början. 1985 nummer 2. Pris 1750. Kul att få fattig om flera. Vad coola är inte de va? Kult va? Massa programmering och sånt ju. Vick 62 kallar de det varje för. Ja. Jag är jättenöjd. Jag är jättenöjd. Det var ju de Handic som låg bakom dem. Handic heter de i Göteborg. Handic Electronic AB. Tror jag går ut över egen spel också. Och där, en annan rolig grej till det här. Se på TV på din Commodore. Det var de nu. Det är gamla John Pullman. Gamla väderleksgubben på Metrolung på SVT. Ja, jag är jättenöjd. Ja, kul då.